Diawara som är tillbaka i Mali. Ja, första avslutet i matchen. Baka dragen i den här spelstilen var inte alls det man var ute efter. Här kommer ett nytt inlägg och så kommer nicken och så är det mål direkt för Österlen. Ja, det där är tjusigt gjort. Här kommer nästa skott och det täcks undan. När Lindsson är rejäla, dobbar upp och då leder det här fram till ett friläge. Här kommer läget och så blir man neddragen och då kommer det väl antagligen vara ett rött kort också. Visst är det så. Furkan Motori emot Bensala i mål och den där rätt upp i nättaket. Furkan Motori, målskytt, andra målet för säsong. Nästa inspelare går faktiskt rakt igenom och då är det 3-0 av bara farten. Som försöker att gå runt på utsidan. Larsson, han tar sig in här själv. Larsson som tar skottet. Återigen ett inlägg och nicken kommer och han gör sitt andra med huvudet idag. Och andra mål. Hittar någon där inne. Jocke med hörna nere ju också. Kommer nicken och så vill man ha hans när skottet kommer. Här kommer hörnan ifrån Jocke. Långt slagen och Musa är där och sen petar han. Och Linköping som har tagit över matchbilden mer och mer. Snyggt gjort utav Larsson. Här kommer Larsson. Strålande. Här kommer Larsson helt fri. Larsson i ribban. Det är så att Österlen, de ska åka. Ja, strålande läge och räddningen är jättefin.